veckan är vi så här och välkomna till en boss defend. Vart är ni? Var en boss? Ja, det är jag med. Yes, ingenting hände. Så ni bygger den här inne? Nej, mina levlar försvann sen innan. Gjorde de inte alls. Du fixar ju någonting. Nu så, perfekt. Vänta, jag måste svara på en kommentar på mitt nya videoklipp. Har du redan lagt ut det? Jag tar längre, men jag sover i den här sängen här borta. Mm. Och nu måste vi döda den, för om någonting händer så är det inte bra. Då kommer du att spränga upp en bas. Ska läsa en godnattsaga för er. Okej. Imma, gå och lägg dig. Vad är det för musik i bakgrunden? God morgon. Och den Enderman då. Va? Nej! Vad gör du? Mm, den dog. Du slog på min armå. Men om någonting hände med Göran Persson, då tänker jag banna er. Göran Persson? Var Göran Persson är mitt favoritsvärd. Hallå, ha alla saker. Nej, kommer i. Jag har massa saker. Ni borde nog ta lite saker av mig. Kom här, kolla kom. På vart har alla sakerna. Imaj, kom! Lyssna, har alla sina saker. Ja, men nej, kom Imaj! Imaj! Alltså, kan ni hålla tyst och prata en efter en? Carl, kolla på high-tech farm. Jo, men det där tycker jag är onödigt i en sån liten varm. Här, Otto. Har alla strength potions? Ja, jag har några strange 2. Okej, kom, vi går och bygger. Jag måste sortera upp min inventory efter... Vad ska vi ta och bygga den? Vi tar vår lilla hemliga mining-gång här, kom. Som vi visar YouTube nu. Åh, kolla, det var en zombie. Kan fortfarande zombies nå chests? Kan de? Förut kunde de. Visste inte det. Eller alla djur kunde snå ur chests, utom vanliga. Här, zombies. Du ska hostile mobs. Vi går ner här och gräver. Vad sa du? Har du fått ditt svärd? Japp. Ah! Okej, jag överlever. Vad är du inne i blocket? Okej. Okay. Jag ska hoppa ner här bredvid denna zombie. Jag hoppar rakt in i den. Nej, nej, spindel! Vänta, nej! Vad jag är korkad, jag tog med mig Göran Persson. Har alla pilbågar? Nej, jag har inte pilbågar. Ah, nej! Jag råkar använda min splash potion. Men det gör inget bra för det. Kom, men jag måste gräva ut den 40x40 nu. Men jag tar och spelar in. Så... Tja, man kär, och välkomna till en ny online-avsnitt med Otto och Carl. Och mig. 4, 5, 6. Och vi har tänkt döda Wither. Men jag måste göra en säker plats för... Herr Persson också. Göran Persson. 12. Händer det honom någonting? Jag kommer inte förlåta mig själv, så är det. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Just det, jag spelar in också. Ja. 20. Efterbliven. Alltså, det här vill jag bara prata om det, så är det faktiskt det. 28, 29. Jaha, så du där. Det är zombier som vill sno Göran Persson. Jag skulle inte tro det alltså. 34. Jag har hört den här någonstans förut. 6, 37, 38, 39, 40. Okej, då har jag grävt den 40x40 gånger. Okej, men jag ska ta snabbspår. Eller 40, och sen måste vi ha 40 åt andra håll. Jag ska ta snabbspåra lite medan vi gräver en 40x40 gång. Så ni kommer att höra mig nu, så hejdå. Här ska han vara. Men hur ska det vara i taket?
Creeper! Ska det vara två i taket? Tror du att du kan sno Göran så har du jävligt fel. Två i taket, men gör bara en gång. Där ska, okay. Här ska dränkas. Oh god, jobba den till rejält. En, två. Trettiosju. Trettioåtta. Trettionio. Fyrtio. Men nu måste vi lysa upp dungeonen här nere också. Bara för att vi hittar en sån. Här, han tog upp det här. Hittar ni en dungeon? Inte dungeon, men alltså. Så här, jag vet vad det är, sådana med case. Åh, oh, gud. Här med guld. Och guld, iron core. Vi börjar mina istället, nu ska jag. Vi måste lysa upp mycket utav det. Är vi klara med gångarna och det? Det hade varit bättre om vi hade byggt det här nere vid bedrock kommer just på. Jag hade inte behövt lysa upp där nere. Men om vi hade byggt vid bedrock så skulle det bli sån här jobbig dimma. Ja, men alltså, vi ska ju inte bo där nere om man säger så. Nej, men alltså om vi ska dörra den så ser vi den inte. Och det är jättebra om vi ska... Finns det någonting som heter... Night vision är jättedyrt. En guldmorot. Ja. Och sådana här spindelögon. Nej, det är inte. Det är ju invisibility potion. Okej, okay. Det är bara en guldmorot. Men då är vi klara med gångarna nu så vi kan ungefär. Fast det måste vara åt sidorna också, utifrån punkten där vi skulle spåna. Var är du förresten? Jag vet inte var jag kommer upp. Du behöver gå tillbaka där. Mm, och jag är där med. Det var just det. Göran Persson. Jag håller på att kolla på den här videon. Har du fixat D-Mac? Nej. Jo, det har du. Okej, har någon en 4-2 eller? Spelar jag in nu? Hallå, hallå, eller kan du visa här om jag inte har sagt det förut? Och jag spelar till en tid, men nu gör jag det. Hur ser jag ut nu? Du typ snurrar om en ring på ett skumt sätt. Spola fram det, snälla. Okej. Okej, såhär. Vi tar min hink med vatten här. Sen måste du, vad heter det, bygga han. Jag kan springa bort bakom en kabelsörmarkering. Så bygger han och sätter. Men varför tänker ni för varje gång? Sätter vattnet längst upp här. Längst upp där. Så ska jag bygga han här i mitten. Ja, och sätter du på allting först. Sen klickar du vattnet där ovanpå och springer allt vad du ballar hitåt. Okej, okay. Okay, hela tiden vi möter honom så ska jag ha uprising i bakgrunden. Okej, okay, oj, oh, spela in nu. Ska så jag sätter upp på henne? Uprising snart. Japp, yep. Och du säger, men Carl, kom hit nu! Du och Imax står på fel sida. Hur ska jag bygga en härifrån? Här, på den här sidan, ja. Bygg honom inte ännu, jag vill gärna se på honom. Sen sätter du solsand. Där, ja. Mm, jag vet. Och sen? Sen sätter du skidoskalsen. Nej, jag vill vara med och bygga honom. Men det går inte. Nej, akta er! Jo, det går. Har du satt vatten där redan? Nej, men akta. Ge mig, gå bort. Nej, men jag vill sätta huvudena. Men ge mig så. Akta dig, Carl. Akta dig, gå. Vi måste akta oss, Carl. Vi kan inte vara här. Okej.
Har du hinken med vatten också? Ska jag hälla den nu över? Nej, du sätter ut skallarna först. Och i, där får vi inte stå, Carl. Vad är det? Därför det är riskabelt. Vet du hur rädd jag är nu? Alltså, okay. Gör bara om Carl kom. Vänta, ska jag sätta ut huvudet först och sen vattnet eller tvärtom? Ja, över. Okej, okay, nu sätter jag på uprising. Let's go, bitches. Vad ska, hur ska jag göra sig? Sätt huvudena på. Först. Ja, och sen sätter du vattnet över. Snabbt. I det här hålet så långt det går. Och sen springer allt vad det pallar hitåt. Nej, det går inte. Jo, du har spannat han. Kom hit bara, skit i det. Kom. Åh, det blev trevlig musik. Jävla läskigt. Drick era strength potions. Ja. Vi dricker nog en strange 2. Fan vad läskigt detta är. Let's go into the fight, bitches. Aj. Vänta, ta det lugnt, ta det lugnt. Aj! Akta, backa under. Är du skadad? Ja. Du kommer dö. Gå längst bak. Alla backar under. Nej, jag når inte. Ja, just det, vi gör så. Jag skjuter på honom. Gräv här. Ja, han är snart död. Nej. Är han snart död? Akta, men nej. Aj, skjut mig inte. Akta, gå inte fram förra tiden. Jag bestämmer så. Och då. Shit, han kommer närmare. Åh, fan, det är så läskigt. Akta. Sopa! Låt mig, jag blir stasfärd. Kan inte alla slå på honom? Jag slår mot den. Slå! Nej! Yay, han är död! Han dog! Dog han? Japp, han dog! Dör han! Nej, du står den! Jag slänger ut era saker. Vet ni varför han dog då? Det var för att... Dör han. Nej, jag råkar slänga ut den. Att han dog, det har ingenting med att vi var skillsare att göra. Det var att Göran Persson för tur med sig. Haha, lol. Jag vill gärna ha mina saker. Nej, ta inte mina saker. Mina saker. Oh, det var bra att jag sprang och var skillsare utan mig. Ja, jag spelade in allt det. Mm, det gjorde man. Åh, var det lite storm? Detta kommer att vara bästa redigering. Jag har nederstaden på mig. Åh, det här måste vi göra igen. Det här var så kul. Jag kör en slow motion grej. Fan. Alltså gud, så det här var kul. Det här var riktigt kul. Jag tror den skulle vara svårare än så. Ja, men jag trodde ja, men också alltså, det. Jag bara sprang in och slog på honom. När han glänser så här, då har jag skadat så här jättemycket. Vad händer om jag högerklickar med nederstaden? Ingenting. Gör det inte hur som helst. Okej, men nu firar vi detta. Oj. Ja, kom igen. Skit i de här. Oj, vad var det med skratt? Vi är så skillsade som vi är. Och så sprutar jag ut lite av mina kusiner här också. Ser ni, detta är vad vi har. Alltså, det var precis så att jag hann döda. Ja, det är sådana creeper där borta. Kom igen. Det är en släng som dör vi utav den. Jag kommer dö på grund av att ni skjuter. Nej, jag dog när du stormen försvann bara. Okej, tack för ni kom. Vi måste hugga upp sidan på vägen. Har du fortfarande vattenhinken med dig? Yeah. Det är en sån. Tack för ni kollat. Okej, då. Det är sin nästa video. Ge mig vattenhinken. Oj, den där med pickaxe hugger jag så att vi sitter. Men vattnet då? Var är vattnet? Vattnet hällde jag ut på den ju. Okej. Okay. Hej då och ses i nästa avsnitt, så prenumerera och hej då. Jag dog nästan.